företag som jobbar inom hållbara produktionsflöden ska kunna få inspiration där och för att trygga framtidens kompetensförsörjning för de stora företagen. Vi inviger Södertälje Science Park och KTH den 30 januari under högtidliga former och sen sätter Science Week igång med massor av seminarier som man kan gå på. Det känns fantastiskt att forskningsnedläggningen som skedde där borta har vänts till något väldigt positivt. Det är en enorm framgång. Ja, det är viktigt att våra ungdomar kan se på riktigt att högre studier förekommer i Södertälje och att det är lättåtkomligt och inte är något omöjligt. Vi har engagerat oss i Södertälje Science Park för att vi har ett stort ansvar för svensk exportindustri med AstraZeneca och Scania som är enormt stora i Södertälje och i Sverige. Och de behöver kompetensförsörjning nu och i framtiden. Om 10-15 år så är Södertälje Science Park en stor myllrande miljö där små företag har vuxit fram som håller på med hållbara produktionsflöden, för det är det som är temat för Södertälje Science Park. Och det är en fantastisk miljö där näringsliv, akademi och samhälle möts varje dag. Man ska gå dit för att titta på de fina miljöerna där borta, den nya byggnaden, och känna känslan av att här sker något stort och KTH-studenterna finns redan där. Och verkligen se på riktigt att det vi har pratat om så länge finns där. Under Södertälje Science Week så kommer jag först och främst att gå på det minglet som är den 31 januari. Klockan 4. Alla är välkomna. Där vi tror det kommer att komma väldigt mycket folk och titta och prata och mingla och äta lite gott.